Begreppet revolution utifrån exemplet den franska revolutionen. Definition. En revolution innebär i korthet en snabb förändring som leder till att en nations hela politiska, ekonomiska och sociala system ersätts med ett annat system. Kontrarevolution är lika med det som hade makten innan revolutionen försöker återta makten och återskapa det system som fanns när det hade makten innan revolutionen. Det finns en suddig gräns mellan å ena sidan statskupp och å andra sidan revolution. I maj 1789 sammankallade kung Ludvig XVI de tre stånden som var adeln, prästerna och övriga. Det tredje ståndet som bestod av bönder och borgare. Mötet med de tre stånden hålls i Versailles. Och vid den här tidpunkten första gången som den franska riksdagen sammankallas på 175 år. Svår missväxt i Frankrike i kombination med att borgarna krävde ökade politiska rättigheter och politisk makt ledde fram till mötet. Det fanns ett stort missnöje runt om i Frankrike som hade hamnat i en utsatt position. Inrikes fick den förda politiken skulden för missväxten i landet. Utrikes hade Frankrike misslyckats i kriget mot Storbritannien mellan åren 1756 till 1763. Effekten av detta hade blivit att Frankrike hade blivit av med ett stort antal av sina kolonier. Kungen sågs inte med blida ögon i Frankrike då han inte intog en tydlig linje i form av att återupprätta Frankrike som stormakt. Borgare och bönder blev allt mer arga, bland annat därför att de behövde betala skatt, något som adeln och prästerna slapp undan att göra. Kungen ställde sig på adelns och prästernas sida och stängde ner lokalen där det tredje ståndet har hållit sina möten i riksdagen. Det här ledde till att man istället samlas i bollhuset och kommer överens om att man inte ska överge varandra förrän Frankrike har fått en ny grundlag. När bönder och borgare stormar fängelset Bastiljen den 14 juli 1789 så tar den franska revolutionen sin början. Den 14 juli 1789 har blivit Frankrikes nationaldag. Och 1791 får Frankrike en ny författning och makten övergår från kungen till nationalkonventet som utsågs i allmänna val där bara män fick rösta. Adeln och prästerna förlorar sin skatteförmån och alla ska nu beskattas efter deras inkomst och förmögenhet. I augusti 1792 avsätts den franska kungen och år 1793 dödas kungen och drottningen i giljotinen i Paris. Robespierre blir en nyckelfigur i Frankrike och leder landet under en period. Men han anses som så farlig att han tillfångatas och avrättas av sina egna efter en tid vid makten. Napoleon blev diktator i Frankrike år 1799. I och med Napoleons övertagande är den franska revolutionen definitivt slut.